Tampa Bay Lightning. Handel för Jake Gensel i byte mot en tredje omgången avtal i 2025 NHL Draft. Jake Gensel slutade sista säsongen med Carolina efter ett trade deadline handel med Pittsburgh Penguins. Hade 30 mål, 77 poäng. Jag tycker att det här är en bra pjäsen. Move. Bra handel för Tampa Bay. De får ett bra spelare i Jake Gensel. Pittsburgh Penguins fans gillade honom och Tampa Bay Lightning fans kommer gilla honom också. Så, Tampa Bay fans, Pittsburgh fans, om du gillade den här videon och är pumpad att se Jake Gensel på Tampa Bay. Och du vill se mer videorna av Pittsburgh Penguins och Tampa Bay Lightning. Vänligen, kolla på den här, de där spellista. Just där. Och om du gillar dessa videor och du vill se mer, vänligen prenumerera på min kanal. Jag har 96 just nu, så jag behöver 4 till att nå 100. Okej? Okay? Jake Gensel från Pittsburgh Penguins nation till Tampa Bay Lightning nation. Allt bäst i Tampa.